behöver jag ju ha en megafon eller något, va? Åh, oh, herregud. Så, om den är för grov, så känner, då finns den ju. Det kan ju vara en sammansättning. Just det. Av någonting. Ja, det är inte för grovt alltså. Jo. Ja, så det kommer klippas på, ja, bort det här nu. Just det. Också samma. Ja. Helvetes jävla. Nej, det var inte, inte grovt. Det får du inte för säga. Det får du säga. Men, ja. Du får inte säga. Det kan vara trevligt att undvika till det. Ni svordom. Förlåt, jag skäms nu. Det här är pinsamt på riktigt. Eftersom jag aldrig brukar svära. Så jag är här på riktigt. Nu känner jag mig som att jag vore 12 år och bara ska... Det är en ny svärdom. Det kan ju vara ett helt nytt ord. Ja, det kan det vara. Den där detoram. Detoram. Smack. Detoram. Också.